Mamma kommer älska ditt raka hår. Tror du? Mm. Moje! Hej Lisa! Hej! Vad gör du? Inget speciellt. Jag tar hand om en liten ekorre som har blivit lite förkyld bara. Men som tur är jag utbildad veterinär. Va? Är du veterinär? Ja, den stackars lilla ekorren irrar omkring er bland träden och var helt förvirrad. Fast nu när han har fått sin medicin så kommer han bli kolugn. Du är ju verkligen full av överraskningar. Alltså, jag har alltid tyckt att det här med att vara veterinär verkar så himla spännande. Är det det? Oh. Tänk att du är veterinär. Ja. Det är väldigt viktigt att man tar varsamt hand om djuren. Men du, vad annorlunda det ser ut. Ditt hår, det är rakt. Ja, alltså jag är ju mestadels rakhårig. Jag är ju bara krullhårig ibland. Är det sant? Ja. Men du, vad säger du? Ska vi åka lite eller? Ja, gärna. Kanon. Okej. Okay.